det absolut roligaste att skriva den här boken, det var att gestalta Thomas, Annika Bengtssons exman. Han har nämligen blivit näthatare. Han är en sån här som har hittat en gemenskap med sån här skuggfigurer på internet där man bara sitter och hatar. Att få gå in i den, gå in i honom och få vara en sån som sitter och skriver bajs på internet, faktiskt. Det var riktigt njutbart, måste jag säga. Det här är ju något som fascinerar mig. Jag tycker det är otroligt intressant med de sociala medierna och vilket utrymme det ger att sprida sina åsikter och vilka fantastiska möjligheter det ger just för demokrati och yttrandefrihet. Och sen är ju det här baksidan, där vi ännu inte riktigt har lärt oss att kontrollera det här avloppsdiket som ju blir av det här hatet på internet. Det är en jätteviktig diskussion vad vi ska göra med det, för det är jättebra i grunden att den här möjligheten finns. Men jag tror en del av lösningen kan vara att ta bort anonymiseringen. Är det så att man skriver någonting så ska man stå för det, precis som in real life.